välkomna till dagens vlogg. Idag befinner vi oss i Norrköping. Vi har rullat hit med gamla pärlan. Den här fina bilen tog oss hit. Yes, i alla fall. Nu är vi här. Idag har vi riktigt kul grej på schemat. Yes, idag ska vi träffa en person. Ni kommer snart få se vem. Och det blir spännande. Ni kommer få se vad vi hittar på för kul. Jag är sjukt taggad och peppad. Det ska bli riktigt kul. Så häng med så åker vi dit. Like and subscribe. Alltså, har du inte redan gillat eller subscribat, alltså gör det nu. Nu är vi här. Vädret är toppen. Alltså, fantastisk dag. Hoppas att alla ni mår bra. Jag mår fett bra. Sjukt taggad. Nu kör vi. Let's go. Tja. Ah, hallå. Hej. Hej. Välkommen. Tja, Mattias. Amanda. Tack så mycket. Haka på in. Ja, men kul att vara här. Ska vi göra så att vi går ut och sätter oss och snackar lite? Ja, men jättegärna. Nice. Ja, fint att ha det här. Tack snälla. Schysst, det är ju något. Det är typ det bästa. Nej, men vi kan börja med. Du kan jättegärna få berätta lite mer om dig själv. Mm. Vad du gör och... Ja, jag heter Amanda. Ska jag prata till kameran eller till dig? Både och. Ja. Som du. Jag jobbar som personlig tränare. Och har mitt egna bolag som jag kallar för Fixa Formen. Eller Fixa Formen i Norrköping AB, för vi är ju i Norrköping. Så jag coachar online och sen även har klienter i gymmet. Och nu har jag även börjat med yoga. Det var kul. Ja, det är jätteroligt. Så jag var i Thailand förra året i, vad var det, typ 2 månader. Och gick en yogalärarutbildning. Ja, fan vad häftigt alltså. Ja, nice. Jätteroligt. Så för en kvinna från Kalifornien. Och alltså, det var så bra utbildning. Så att nu har jag dragit igång, jag har yogapass på gymmet i Norrköping här, Factory Fitness. Och sen så har jag även satt igång med yoga i en sal här i Linda. Ja, nej. Vad är det för typ av yoga? Hatta-yoga. Ja, det är en fysisk... Du bara, okej, okay, ja, den är inte på yoga-experten. Ja. Hatta-yoga, det är en fysisk form av yoga. Så att du jobbar med hela kroppen. Samtidigt så ger det verkligen rum att känna in. För idag liksom vi stressar till jobbet, vi stressar till gymmet, sen stressar vi hem och så rullar det på. Mm. Och det gör liksom att man tappar nuet lite. Man är antingen i framtiden, planerar och oroar sig för saker som kommer. Eller så är man i dåtiden och kanske ältar saker som har varit. Och det gör liksom att man tappar där det verkliga livet faktiskt sker just nu. Så yogan ger möjlighet till att verkligen känna in, kanske lite självreflektion, liksom hur mår jag, hur är min tillvaro, vart vill jag, samtidigt som du också får en bra form av träning. Det är nice. Man liksom, det är mycket så här, man lever i nuet och kopplar bort allt. Precis. Liksom, när man kör. Mm, så man försöker att släppa, liksom, när man går in i, alltså i salen, så försöker jag alltid att centrera folk, att man aktivt tänker att okej, men nu släpper jag dagen som har varit. För alla när man kommer in i ett rum, alla är ju olika sinnesstämningar. Du har ju ingen aning om vad de andra liksom har varit med om. Så därför försöker jag att oavsett om du är glad, ledsen, alla är olika sinnesstämningar. Försök att släpp det som har varit, släpp det som kommer och bara liksom landa här och nu i dig själv. Så det är underbart alltså. Jag tror att, eller jag märker ju att det finns en så stor efterfrågan. Det var ju när jag började med alltså själva PT-delen, då såg jag att det fanns efterfrågan att folk liksom behöver lära sig att träna. Och jag har ett jättestort träningsintresse själv och känner att jag vill hjälpa folk att må bättre. Där började jag. Jag har haft mitt företag nu 5 år. Och det var typ efter 4-3 år som man började se att shit, folk lär sig att träna. Men frågan är om träningen är nyckeln liksom. Mm. Det kanske också, man behöver ju liksom beröra det mentala. Det kanske var mycket så här typ 80-20. Att man kanske exakt. 80% träning, lite... Mindfulness ja. Typ, ja. Men det och tror jag mycket på än att bara köra 110% innan när man ja, men tränar. Men det går ju inte, för du kör ju 110% i resten av livet också. Ja. Och det gör ju man märker att det är så många som liksom går in i väggen och sådär. Så därför känns det som att det var rätt steg för mig, för att jag har själv liksom gjort det. Jag har själv jobbat arslet av mig och samtidigt haft min egen träning och sen allt annat man ska göra. Och kände att hur jag liksom började gå sönder. Så att då lyssnade jag till det, hittade yogan och kände att det hjälpte mig. Och det är egentligen så, därför jag utbildar mig också. För att jag vill kunna hjälpa andra men nu på ett djupare plan.
Det låter spännande. Mm. Det roliga är faktiskt att jag typ sagt till mig själv att jag ska börja med yoga i typ ett år. Men jag har liksom inte tagit tag i det, och sen har inte jag hittat någon yoga som jag... Alltså jag har inte riktigt letat heller vilken som passar mig. Mm. Men jag tycker verkligen att vi borde prova någon. Ja, det skulle vara så. Det hade varit fett kul. Är vi kan det efter... Ja, absolut. Som typ ja, det kan vi göra. Ja, det hade varit fett kul om du vill visa någon övning eller vad man... Ja. Det hade jag varit skitpeppad på. Man kan göra typ en halv solhälsning bara för att liksom känna att man landar in och blir lite mer integrerad. Absolut. Ja, det låter skitbra. Mm. Så det kommer ni få se som avslut på det här efter vi har fått... Ni har fått kika på lite hålar och livrandning. Mm. Det blir skitbra. Fan, jag faktiskt... Fan vad kul, det kanske är en yoga som kommer passa mig. Mm. Jo, men jag tror att det passar alla, helt ärligt. Alltså, man kan anpassa det till vilken nivå som helst. Och du kan ju, alltså jag är inte så avancerad. Jag gillar det grundliga för att man verkligen får tid att känna in då. Men det finns ju sjuka positioner liksom som inte många klarar. Så det finns ju verkligen utvecklingspotential, om man säger så. Mm. Ja, fan vad nice. Mm. Men det här med HLR, vad kommer vi gå igenom? Och... Ja, precis. Nej, men vi kommer gå igenom liksom de mest grundläggande grejerna inom livräddning. Och det är HLR såklart. Och hur man ska på fria luftvägar, hur man flyttar en person från ett livsfarligt läge. Mm. Så det är liksom så här absolut grunderna i hur man kan rädda liv. Mm. Vad har du för erfarenhet från... Har du varit i någon situation? Nej, det har jag som tur är inte. Det är jag glad för. Men jag har varit ungdomsbrandman. Jaha, det är coolt alltså. Nice. Får man säga så här, men det var ju bara nördarna som var. Och där var jag också. Ja, det kom inte om igen. Ja, såklart. Oh, nej, shit, men, alltså, det var faktiskt jättelärorikt. Sen är ju det här, vad var man, 12 år? Ja. Så det är ju en, vad blir det? Hur gammal är du? Jag är 27. 27. Är det 15 år sedan? Det är helt sjukt alltså. Jag ska bara räkna på min räkning. Ja, nej, men jag är också 27, men jag har fett dålig koll på... Ja, men såklart, 12 och 15 är 27. Ja. Det är jättelänge sedan. Det är sjukt länge. Ja, jag hade inte ens levt halva min livstid där då liksom. Nej, men så att jag var 12 när jag gick min senaste hjärt-lungräddning, tror jag. Ja, då fick du köra hjärt-lungräddning. Men vi körde ju allting. Vi sprang med dockor och släckte med filtar. Och alltså det här var en dag i veckan. Jag tror att det var ett år alltså. Ja. Eller ett halvår. Något sånt. Okay. Vi sprang med slangar och du vet. Ja, nice. Ja, en liten brandman. Precis. Nej, men då kan du lära mig. Men det som är varför jag hakar på det här, det är just det för att jag känner ändå att jag ändå gått en utbildning. Jag vet ju ungefär. Men jag känner inte att jag kommer ihåg så pass bra att jag skulle kasta mig på någon och börja pumpa liksom. För att det var för länge sedan jag gjorde. Men någonstans i mig så känns det ju som att i en folksamling så borde jag vara den ändå som kan göra det. Precis, för att det är ju inte alla... Som sagt, alla har ju inte liksom fått gått en HLR-utbildning och kan verkligen ingenting. Och för dig var det liksom 15 år sedan. Ja, jag kommer inte ihåg. Jag har väl ett ungefär ett hum liksom, det var någon knytnäve ner om man skulle trycka. Men när det väl hände, fan tänk om jag knäcker någons revben istället. Då skulle jag ju nog snarare liksom inte göra någonting än att våga och sen att det går fel. Ja, precis. Tror jag. Eller så hoppas på att någon annan runt om kan det bättre än vad jag kan liksom. Ja, men exakt. Yes, men om vi säger så här, att det skulle bli en situation där du är på gymmet till exempel, vilket du ofta är. Mm. Och så helt plötsligt så hör att någon ropar på hjälp, det ligger en person i hörnet, helt utslagen. Mm. Jag ska kolla om den andas. Nu kommer inte jag ihåg, det är någonting man ska rädda, larma, släck, typ. Någonting mer, ja precis. Nej, men det första jag skulle göra, det är att känna om den andas. Typ ta kinden emot och man känner liksom om den andas ut. Och gör den inte det. Alltså helt ärligt så tror jag att jag skulle se om det var typ någonting som såg ut. Säg att foten är helt vriden eller att det är någonting. Jag vill ha att typ revbenen kanske ser trasiga ut. Jag skulle nog faktiskt slita av kläderna lite grann. Om, ja men faktiskt. Får man inte det? Eller om det är någon på att dö så måste jag ändå få göra. Ja, för att se om det är någonting som har liksom gått snett. Ja. Nej, men absolut. Nej, precis. Nej, och sen och försöka tillkalla dem och vet vad den heter. Annars kanske slå lite på kinden. Jag vet inte om man ska göra så, men jag tror att det är gjort det. Hade ingenting hänt då. Så hade jag nog ropat på
på och se om de kan komma dit, tillkalla folk liksom. Mm. Och sen så kanske jag hade börjat med att, jag tror fan jag hade tryckt lite på bröstet alltså. Ja, men det är jo, även fast jag inte känner mig bekväm så skulle jag ändå vara så nära personen och ha sprungit dit. Vilket jag vet jag kommer göra, då hade jag nog ändå satt mig på knä och liksom börjat trycka. Mm. Och det tycker jag är superbra att man liksom, för det tycker jag alla liksom ska, att man vågar, det är bättre att gå fram, även om man inte vet exakt vad man ska göra, så är det bättre att agera och göra något. Även om man inte vet exakt vart man ska trycka och hur hårt, hur mycket, det är bättre att bara gå fram, börja göra något. Mm. Och sen som du sa, att tillkalla, är det fler personer på platsen, ja men ropa dit. Mm. För då är det ju stor chans att någon annan kan, och man, om inte annat, man kan hjälpas åt. Ja, precis. Så det är jättebra också att liksom samarbeta och kan liksom, och det är även bra när man väl kör att är man flera, då kan man turas om och göra kompressioner, för det, det blir ganska jobbigt efter, för ofta kan det ta 10-20 minuter innan ambulans eller brandkår är på plats. Om man suttit och kört själv med kompressioner, då blir man ganska mör. Då tycker jag att vi gör så här, att vi, ja, vi går ut och vi drar igång. Drar igång och kör lite och går igenom alla steg i hur man hur man räddar liv helt enkelt. Jättegärna. Nu börjar vi helt enkelt med... Oj, vilken jävla klapp. Men jag tänker så här, nu börjar vi med den första livräddande åtgärden som man kan behöva göra. Och det är att kunna flytta en person på ett enkelt sätt. Och framförallt på ett sätt som man orkar flytta en person som man... Som kanske är mycket tyngre, ja, för det är inte så lätt. Flytta den själv. Precis, ifall man kommer fram till en plats och... Man måste flytta, att det är den första livräddande åtgärden, att man liksom släpar bort personen. Typ som om det brinner i ett hus. Mm. Att ta ut personen därifrån är ju självklart det första. Och då tänker jag visa ett bra grepp i hur man släpar någon. Mm. Så, på mig eller ska jag lägga mig? Exakt. Jag tänker att om du vill vara frivillig, går det bra att lägga på. Gud, jag lägger mig på gräset. Yes, så det är bara att lägga dig på ryggen. Ja. På ryggen. Så. Dögräsallergisk, nej jag skojar. Ja, precis, såhär livräddning på. Yes, nu kommer inte du se så bra hur jag gör, men jag förklarar lite in i kameran. Ja, så kan jag kolla på klippet efteråt sen. Ja, exakt. Yes. Men då när man kommer fram så här, då börjar man med, och nu är den här personen medvetslös då. Då tar man... Jag slappnar av asmycket. Yes. Det var slappna av. Då tar man ett grepp under nacken så här. Om det är något jag är bra på så det stämmer, i tv-soffan. Ja, precis. Sen när man får upp personen så här, då tar man, lägger ihop, så. Och så tar man liksom runt handlederna, ett stadigt grepp. Och sen så går man in nära personen så att man får ett bra lyft med benen. Och sen så kan man släppa så här. Kändes det bra? Det tyckte det var skönt, alltså behagligt. Jaha. På en utsträckning. Då kör vi två runt huset. Nu bara. Jag är med och kollar om personen andas. Och då är det här se, lyssna och känn. Så då ser man om bröstkorgen höjer sig. Man lyssnar efter andningsljud. Och så känner man mot kinden här ganska tydligt om man känner någon. Man har två fingrar under hakan och en på pannan. Och då kollar man ju som sagt efter, om man ser att bröstkorgen höjer sig och sänker sig, så känner man ju andningen mot kinden och lyssnar. Men det vill andas, så fett bra. Tackar! Så, nice. HLR är ju någonting som alla kan lära sig och kan utföra, så då tänker jag liksom, det är bättre att du följer mina instruktioner om det känns bra för dig. Okej, ja det kan jag göra. Nice. Ja, absolut. Och så, just för att visa att vem som helst, alltså hur gammal, ung, vem man än är, kan liksom, man kan utföra HLR. Det är inte svårt. Man kanske många gånger tror att det är mycket svårare än vad det är. Så jag tänker att... Viktigt budskap. Precis. Så om du vill kolla om personen andas eller inte. Mm. Precis. Skapa fria luftvägar. Se, lyssna, känn. Om personen andas, då lägger man personen i stabilt sidoläge. Andas inte personen, då måste vi påbörja HLR. Och då gör man alltså 30 bröstkompressioner och 2 inblåsningar. Just det. Ja, exakt. Så då letar jag upp här och känner, men här är det hårt. Yes. Tar jag en hand, jag tar liksom
hand, vad säger man, handloven, alltså det tjocka där man har lite muskler. Precis. Och sen så tar jag den andra handen på, eller? Precis, och knyter händerna så, ja. Mm. Och så får du jättegärna luta dig mer fram, så det är precis som man är precis rakt över personen då. Mm. Och här då, en, två, och så klicka, tre, precis. Tre, fem. Det kommer jag ihåg det här nu. Nice. Och ganska raka armar, va? Så precis. Att man orkar länge. Exakt. Det ser väldigt bra ut. Och det där var 30 då. Så. Perfekt. Du gjorde det faktiskt väldigt bra, måste säga det. För det är väldigt viktigt att man, lika väl som att man trycker ner tillräckligt långt, det är ungefär 5 cm man ska trycka ner bröstkorgen. Ja, för det... nu kommer jag ihåg att okej, det var ju något klickljud och sen så hittade jag det. Men jag skulle inte komma ihåg att det var 5 cm, så det är ändå en bra grej att känna. Precis, det är ganska, och som sagt, på en riktig människa kan man växa tydligt, då klickar det ju inte. Nej, så att det... då har man tagit för hårt. precis, då är det någon annan som klickar. Så ja. Det är liksom, men sen att man också släpper upp hela vägen som du gjorde nu, så att man inte jobbar och trycker 5 cm ner, att man släpper upp hela vägen, som du precis gjorde. Mm. Så jag har kört 30 sådana, nu är det dags för inblåsning. Yes. Och så, ja, bara hålla för näsan va? Precis, ja. Hålla för näsan. Och... och hur många två? Precis, två inblåsningar. Är det två djupa? Ska jag säga eller är det bara lite... Nej, det kommer vara, du ska göra två helt vanliga utandningar. Vanliga andetag, okej. Okay, ja. Så jag behöver inte göra någonting sånt. Nej, precis. Nej. Jättebra. Grymt, du. Var det bra? Ja, det var superbra. Ja. Perfekt. Och sen så fortsätter man bara och kör. Precis, kör 30 till. Kan vara lite mer över dockan. Sådär, perfekt. Just det, det är för att man ska orka längre, eller? Ja, exakt. För då använder man hela kroppstyngden liksom. För annars kör man bara med armarna, då är det lätt att trötta ut sig snabbt. För det kan ju ta väldigt lång tid innan hjälpen kommer. Och är man då själv, för ett hjärtstopp kan ju hända här hemma på gräsmattan, det kanske är ingen annan hemma. Mm. Och då ska du liksom... Men jag tänker, se att jag är med min sambo och sen så händer det och sen så börjar jag på honom. Vart? Jag ska ju få panik. När ska jag ringa 112 liksom? Jag håller ju på med det igen. Ja, precis. Och då liksom, då kan du sätta på högtalare på telefon och lägga den bredvid. Så okay. Kan du prata samtidigt. Ja, när du smart. Kör liksom. Ja, smart. Men det där, jag tror ändå, skulle det hända så tror inte jag att jag skulle tänka på just det här högtalaren. Utan då skulle man nog bara, hallå? Alltså du vet så. Så ja, det var precis. Ändå en bra grej att man har där i sätta just det här högtalare och sen så fortsätter man. Precis, sen så kör man liksom. Och ja, som sagt, ropa på hjälp. För någon kan ju höra om någon är i närheten. Så att man liksom försöker få dit fler personer. Mm. Även om man är här hemma. För någon granne kan vara ut och höra. Ja, men precis. Eller på gymmet. Där är det ju oftast fler personer. Mm. Ropa dit. Man ska inte vara blyg för att liksom... be andra och be om hjälp. Nej. Att liksom, det ska man våga göra. Ja, jag tror snarare skulle det hända skulle man väl skrika eller? Alltså jag är nog så. Det är nog väldigt olika med hur vissa reagerar. Vissa blir lätt att de kanske inte vågar göra någonting bakgrunden. Men det är jättebra att man ska våga liksom agera och hoppas det känns som att du har lärt dig någonting idag. Mm, jo, men det känns jättebra. Jag hade ändå en liten aning men nu känner jag verkligen att jag känner mig trygg med det. Ja, men vad skönt. Mm. Så jag hoppas att du som sitter och kollar på det här har lärt dig någonting eller inspirerats av att vilja lära dig mer om HLR och livräddning. Så, och kul att det känns bra för dig. Men jag är jätteglad att jag fick chansen. Och som sagt, alltså, ta chansen och gå en utbildning. Man tänker inte på att det händer inte. Men grejen är att det händer ju liksom. Och stå då och känna att jag stod bara och kollade på kommer förmodligen inte kännas bra. Så det kan vara skönt att veta hur man ska agera liksom. Verkligen. Mm. Superbra tips. Verkligen. Nice. Nu ska vi inte glömma att... Vi ska yoga! Okay. Jag är skitpeppad alltså. Jag tar om jackan bara. Ja. Nice. Så du kan börja, jag tänker att vi ska börja centrera oss. Så att ställ dig höftbrett isär. Riktigt så höftbrett är du inte. Utan ta fötterna ihop alltså. Ja. Tänk dig höftkulorna. Därifrån ja, ju. Precis, så du ska stå ganska smalt. Känn att du spretar med tårna. Ha en lätt böjning i knäna. Ryggraden har ju en naturlig kurva och den vill vi bibehålla. Så vi ska alltså inte trycka fram höften på något sätt utan kanske snarare ha en lätt svank. Tänk att du inåt roterar dina lår, bara lite grann. Inte så att knäna går ihop liksom, men lite grann. Nu är det här väldigt avancerat men om man blundar och gör det så kan man känna ett lyft upp till naveln.
vilket är Molavanda, rotlåset. Det låter flummigt, men grejen är att det är liksom, du får ett stöd härifrån och man vill liksom låsa där för att kunna vara mer integrerad i positionerna. Så en försiktig inåtrotation och det här kommer liksom komma med tiden. Jag flyttar isär dig lite. Nu roterar jag låren. Ja, lite grann. Känn att du kan rulla upp axlarna och bakåt, dra ner skulderbladen mot rumpan. Inte att du står som en robot nu, men jag försöker släppna av i positionen. Känn att du står stadigt med benen liksom. Nyckelbenen mot himlen. Och tänk att huvudet är en förlängning, eller att nacken är en förlängning av ryggraden. Så att ofta så står man typ så här, men då är ju nacken liksom böjd. Så tänk att du har en lång nacke, att du lyfter upp från kronorna och huvudet hela uppvägen upp till himlen. Så att du har en lång linje från kronorna och huvudet hela vägen ner till svanskotan. Härifrån kan vi ta händerna vid sidan, andas in och lyfta upp. Händerna ihop framför oss, andas ut och komma med händerna exakt framför bröstet. Centrera en gång till, vi andas in, sträcker upp. Andas ut och centrerar. Härifrån kan vi börja fälla i höften. Vi kommer först ner med en rak rygg. Ja, böj lätt på knäna nu. Ja. Med en rak rygg och vi strävar efter att komma ner till ungefär 90 grader. Exakt, därefter, det ska inte göra ont. Nej. Därefter nu, börja runda. Och du kommer ner så djupt ner som du kan. Om du inte når längre, slappna av i nacken. Exakt, slappna av i nacken. Härifrån, sätt händerna på smalbenen. Oh, ta det nu ganska högt. Ta det här uppe ovanför precis för dig. Dra skulderbladen ner mot rumpan, haka mot bröstet. Andas in och stick upp halvvägs. Bordet, position, Ardha Uttanasana utan näsarna. Andas ut och fäll hela vägen fram. Lock till rumpan, slappna av i nacken. Lätt böjning i knäna och du behåller inåtroteringen i låren. Kom ner med höften i knähöjd. Andas in och sträck upp. Andas ut och centrera. Kör igen, vi andas in och sträcker upp. Andas ut och fäller fram, rak rygg. Sen börjar vi runda. Slappna av i nacken, händerna på smalbenen, andas in och sträck upp halvvägs, skulderbladen ner mot rumpan, en lång nacke. Andas ut, fäll fram hela vägen fram. Kom ner med höften i knähöjd, andas in och lyfter upp. Andas ut och centrera. Namaste. Namaste. Ja men nice, bra jobbat. Skitbra. Ja men grymt jobbat idag. Yogan var ju... Pricken över i-et, verkligen. Ja. Nej men jättesnällt att ni kom, jätteroligt. Ja men tack detsamma. Tack. Ha det så bra. Ja men detsamma. Det gör vi. Ja, nice. Tja. Det är bra. Jag hoppas ni gillar den här vloggen. Det var sjukt kul att få lära sig lite mer om yoga. Det är någonting jag verkligen kommer lära mig mer. Vill jag lära mig mer. Så like och subscribe. Ta hand om er. Jag älskar er alla, ni är fan bäst. Puss och kram. Smack. Nej, fan, vänta, det här blir fel. Okej. Okay.